Tjurupa och varmt välkommen till en ny vidhappnings YouTube-kanal. I dagens video tänker jag säga grattis till de som har namnsdag den här söndagen. Så att du ska ta lite tid där bara. Ska bara få upp de här från namnsdag. Ursäkta. Jag hoppas att alla mår bra också. Så. Här har vi den. Idag är det söndagen den 15 september 2024. Vi är i vecka 37. Nu är vi inne i vecka 38 morgon. Uff, tiden går fort. Då har vi två stycken namnsdag idag. En som heter Sigrid. Tjena Sigrid. Grattis på er. Alla som heter Sigrid. Hoppas ni har haft en fantastisk trevlig dag. Andra person som heter Siri. Tjena Siri. Grattis till just du som heter Siri. Och ja, ni är alla som heter Siri och jag hoppas att ni har haft en fantastisk namnsdag. Så jag känner mig till Sigrid och Siri, så får ni jättegärna gratta dem på deras namnsdag idag. Skulle de bli jätteglada om de fick en hälsning för just dig som du känner dem. Men ja, det är väldigt fint väder. Det är just nu vindstilla lite sol. Och klockan är 17:45, kvart i sex på kvällen. Tiden går fort. Ja. Men jag hoppas att du gillar min video. Så syns vi nästa video. Tja.